Vi ska berätta om Halland. Som är gjord av William Alrik. Den är även gjord av Hannes Farsgård. Vi ska äta, ni ska laga. Så lyder den. Så lyder Hallands ramsa som blir gjord av älvarna, viskan, äter av nissen och lagan. För att komma ihåg, vi ska äta, ni ska laga. Det kan man just då försöka komma ihåg, viskan, äter av nissen och lagan. Halland, vi kallas för Sveriges badbröd, ja. För att det är väldigt många turister som kommer och badar där, fast även hallänningen. Kanske kommer osten på ditt frukostbord från Halland. För i Halland tillverkar mycket ost. Bockstensmannen dog för 600 år sedan. Så, nu finns han på ett museum i Varberg som heter Fästningen. Och han blev hittad av en bonde som håller på att skörda sin gård. Hallands största stad är Halmstad. På andra plats kommer Falkenberg och på tredje Varberg. I Fjärås-trakten odlas mycket pepparrot. Det här är Hallands landskapsvapen. Hallands landskapsblomma heter ginst. Hallands landskapsdjur är lax, för att det fanns mycket laxar i Halland i förr i tiden. Halland finns en stad som heter Varberg. Det är populärt att åka dit för oss till Holmare. För vi äger nämligen en stuga där. Som man kan hyra. För över flera hundra år sedan var hela Halland täckt av skog. Halland är ett kustlandskap. Kustlandskap, det betyder att landskapet ligger vid kusten. Södra Halland är väldigt sandig och norra Halland är väldigt stenig. Detta landskap ligger i sydvästra Sverige. Halmstad är den äldsta staden i Halland. Det är också en bland de äldsta städerna i hela Sverige.